Så vi börjar direkt med första kontot. My man Ibzi. Shoutout till dig brorsan. Let's go. Första picket för idag har vi Immobile och Oblak. Alright. Ibzi. Han tar Immobile. Kom igen nu. Let's go. Oh my god. Oh, walk out. Port. Ronaldo i team of the season, har vi din dumma åsna. Benzema. Trent, Sommer. I Sommer är varje fucking bär. Tots. What the f... Höger mig, vem fan är det här? Who the fuck is this? Oh god. Back to back Tots, holy sh... Vad är det som händer? Nah man, what? Back to back Nakaga... EA. Ey, hur många Tots har jag packat idag? Okej, Lewandowski. Oh my god. Kan du sluta tisa med EA? Fuck, hur många Tots vi får på det här kontot? Kolla nu. Tots Messi. Boom. Walkout. Frankrike, Kanté. Benzema. Lacazette. Inte Benzema, Tots. Vet fan, Lacazette. Den här killen vill ha Benzema, Carvajal eller Toni Kroos. Han har redan Suarez röd, så... Ja. Det här är guld 3, så det här garanterar inte någonting nice. Men vi får en Junior Moraes. All right, kom igen. Benzema nu då, EA. Benzema, Carvajal. Åh, vi fick Carvajal som han ville. Det där är nice. Han ville ha honom. Så du ska vara nöjd. Om du fick Carvajal och du vill ha Carvajal. Let's go. Chatten, han vill ha Carvajal också. Titta. Kom igen, EA. Ge oss Messi från guld 3. Oblak. Eller Kessina. Kessina? Kom igen. Mbappé. Oh, Orsic. No way. Hur tur kan man ha? Vad är chansen att man får Orsic? Oh. Vi tar det här chatten. Hey, walk out. Ronaldo. Kan vi sluta få Bernardo Silva? Ja, det här är något. Walkout. Varför får vi så många walkouts idag? Det är fan sjukt. Griezmann. Nah, what? Är inte Griezmann med? Vad är inte Griezmann med här? Griezmann är inte med! What? Oh, fuck. Hur kan inte... Okej, fucking... De lägger in Benzema, men inte fucking... Bruh. Jag trodde Griezmann var med. Shit. Ja. Guld, 2 rewards! Innan vi går över till Filip. Nu kör vi. Kom igen. Let's go. Ni kommer Neymar. Nej. Nej. Immobile. Benzema. Okej. Benzema. 297 rated och 196. Benzema är ändå decent. Nästa. Kimmich. Ey, det här är bra för guld 2 alltså. Eller Luis Alberto. Vad vill du ha? Boys and girls, glöm inte att droppa en follow om ni är nya på kanalen. Vi har dumma sillen med followen. Ey! Tots. Där är Neymar, Tots. Neymar, Tots. Norway! Yes! Let's go! Var är Ulrik? Vart är Ulrik? Elite 2 också, nice. Maskin. Frågan är vad fan han vill ha. Kör med Busquets? Nej. Jag tror han byter in typ Kanté, va? Eller någonting. Jag tror fan inte han spelar med Busquets. Let's go! Kom igen nu då! Snälla då! Första picket får vi Orsic. Okej. Och Hummels och... Här kom Sommer-chatten. Sommer är här. Sommer. Jag har tagit Orsic som supersub, tror jag. Nästa pick. Kom igen nu, Filip. Let's go, Carvajal. Orsic igen! Okej, vad är det som händer? What? Snälla nu då, EA. Snälla, det här måste vara någon bra. Det här måste vara någon nice. Kom igen nu, Filip. Jag hoppas verkligen vi kan få någonting här, något åt dig. Hoppas verkligen vi kan få något åt honom här. Kom igen, snälla. Please. Oh my god. Kom igen, snälla nu då. Snälla EA, please. Snälla nu då, please. Kom igen nu. Snälla. Frankrike. Benzema. Ey, chatten. Det var någon som kallade i chatten. Jag tror det var Iskandar.
Det var någon som kallade i chatten. Jag tror han går, hur mycket går han för? Benzema 97 rated Benzema går för 446k. Okej okay. 450k. Benjeder är bakom och Immobile. Det är alltid så, Sommer är alltid med, det är helt sjukt. Sommer är alltid med i varje totsbank. Det är Immobile, vem fan? Eskandar! What the f*** Eskandar? Det här är f***ed up. Eskandar säger, Rami, du kommer få Benzema i ditt totsbank. Vi får Benzema. När vi öppnar packet, vi får Benzema och säger han, Immobile är bakom. Och så är Immobile bakom. What the f***? Det här är fett nice. Tänker du få det här i Pix? Alltså fett f***ing nice. Oh my god, alltså... Messi! Hummels, I'm fucking done. Det var någon som skrev det i chatten också. Trent Henderson. Trent, eller Henderson? Jag hade sagt Trent. Jag hade kört Trent. Jag hade kört Trent 100%. Chatten, kolla på det här! Vänta, efter detta packet. Walkout, vänta. Spanien. Parejo. Nej, Thiago. Kolla på det här. Elite, yay! Oblak, Hummel, Summer. Walkout. Let's go. Brasil, Neymar, Tots. Alisson. Ederson. Kom igen, Eskandar. Let's go, Eskandar. Trent. Vi börjar med Trent. Ta Trent. Okej, nu då. Messi. Let's go. Basie. Henderson och Orsic. Och Trent fucking igen. Jupp. Jupp. Oh my god, den här grottan alltså. Packet har fucking tre gånger idag. Alright, nu kör vi. Elite 3 boys. Victor Malm. Ni vet vem han är. Så att den här är Baran. Baran, vinka. What's up, chatten? Vem har du packat då? Jag packar man ner på mitt konto. Mané? Nej, jag skojar. Jag har öppnat mitt packe, eller mitt konto. Let's go, Victor! Mané, double cat incoming! Trent! Let's go! Trent! Goat! Beast! Let's go! Nästa pick! Oh my god! Alright, sista playpicket. Nu kommer Van Dijk. Oh my god, Victor is about to be mad as fuck! He's about to be mad as fuck. Oh my god. Ska jag öppna den? Oh, jag råkade öppna. Shit. Det var inte jag. Det var inte jag som öppnade. Det var inte jag. Det var inte jag. Det var inte jag. Det var inte jag. Oh my god. Var det dåligt pack också eller? Oh. Nej, det var ett bra pack. Oh my god. Victor, lyssna. Benjeder är i packet. Victor, gå tillbaka till FIFA, Victor! Packet har öppnats, Victor! God damn, jag måste se resten av packet! Hundjäveln ska in, vänta. Men kan vi få se packet? Oh my god. Han sitter och snackar om sin fucking... Nah, man. Nah, han satte fucking på Fortnite. Nah, man. Va? Du såg ut ens fucking packet, Victor! Victor! Hey, Benz... Benzema från guld 3, bättre än Victor tror. Nästa. Hummels, okej. Okay. Alright, nu kör vi. Guld 2, nu kommer Messi, Mbappé, Neymar. Kan vi sluta få Trent? Allihopa får Trent, det är sjukt. Varje konto har Trent. Kom igen nu då. Mbappé. Alltså vi har inte ens fått en sjuk spelare idag, det är fan sinnessjukt. Let's go. Neymar. Kimmich. All right. Nästa pick. Snälla. Luis Alberto. Den här killen ser ändå bra ut. Han stats. Tots. Let's go. Team of the season. Neymar. Mbappé. Ben Yedder. Messi. Ronaldo. Oh god. Werner. Oh my god, nu kör vi. Nu har vi äntligen kommit till mitt konto. Mina weekly rewards. Så nu kör vi. Jag stannade på guld 2. Vi hade 17 vinster, 4 förluster. Jag pallade inte spela mer. Så det blev en guld 2 för mig.
Så nu får vi se vad vi får i våra playpicks. Jag hoppas inte jag får en Trent för fjärde gången. Och jag hoppas inte jag får en Luis Alberto för fjärde gången. Så EA Sports, kom igen nu då. Nu kör vi mitt första playpick på mitt konto. Orsic, yes! Let's go! Orsic! Hey, chatta, jag är fett nöjd med Orsic. Let's go! Orsic! My man Orsic! Jag har hans, vad heter den chatten? Vad heter det där kortet? Hans, vad heter det där kortet? Vad heter det där kortet? Hans live-kort. Det kortet har jag. Och jag hade den som supersub fett länge. Så äntligen, vi fick hans tots i röd. Fett nice. Headliner, precis. Headliner. Så kommer jag ner i dig. Ge oss någon fett spelare till Benzema! Oh god. Ska vi ta, okej, frågan är, ska vi ta Carvajal eller ska vi ta Benzema? Jag tror jag tar Benzema. Alright, så detta blev mina picks. Vänta, är bara live på Twitch? Oh shit! Ja, nu kör vi då chatten. Are you ready for Mané och Neymar? I am ready. Alltså det är samma picks i varje, alltså det är samma spelare i varje picks, det är helt sjukt. Varje pick är samma spelare. Oh! Tack EA! Sancho! Let's go! Nej, det här är fan sjukt. Till fan får du Neymar alltså. Damn! Holy shit, han fick Neymar chatten. Den här jäveln fick Neymar. Så det betyder att jag ska fixa Mbappé 3 också, okej? Okay? Ska fixa Mbappé plus att jag ska fixa en Summer. Alright, I got you, Summer! Sancho! Let's go! Let's go! Let's go! Åh, Tots! Tots! Vänta lite, Tots! Tyskland! Kimmich! Ooh. Kimmich is on top pack! Let's go! Hey, tack till alla som varit inne i streamen idag! Tack för supporten idag! Var det bra allihopa! Vi ses igen, vi får se om jag streamar imorgon, vi får se, okej? Okay? Peace. So you say Palestina, get free from the Nina. We are Palestina from the Nina. For all I done some dirt that you better do. You vet ni how the tough fucked up with dunya. So you better burn free of Palestina.